Hej och välkomna till Sweden Noob Gaming! Ja, välkomna! Hej, vi har Emanuel med oss för typ första gången. Och vi har också med oss Gustav. Ja! Legenden Gustav. Ja, och jag håller på att bygga en järnfarm. Ja, han håller till där borta, den där stora fula saken. Det där får väl ändå inte schysst? Nej. Hej Gustav, jo! Ja, jag håller på lite med min källare, fast det syns ju kanske inte. Wow, crepper! Ni är med det, crepper. Jag kallar det för crepper, okej? Och jag skulle göra två hoppers, så jag tog trä så jag hade den till det. Men, tror ni att jag tog så jag kunde skaffa en kista? Nej. Jag har, som ni säger, aha, ja, så mina grejer räcker perfekt länge idag, alltså. Precis när jag dök ner hela allt trä i trädet så tog min yxa slut. Så var det likadant med när jag högg med min pickaxe, den tog slut precis när jag var klar. Och sen har vi byggt en mur och den blev så full så den håller Gustav på att ta bort. Och det är väldigt kul, väldigt, väldigt kul. Ja. Jag ska lägga till också att wow. Ge mig dina byxor, ge mig dina byxor, ge mig dina byxor. Jag fick inte hans byxor. Det var inte snällt av honom. Nej. Men vad skulle du säga? Jag vet inte. Nej. Jo, just det, jag skulle säga att jag håller på att bygga en automatisk... vad heter det? Kaktusfarm. Det är bra. Hur fungerar den? Ungefär som du var i gaming, fast jag har förbättrat den. Hur fungerar den då? Ja, så det är vatten som rinner ner till en hopper. Som samlar upp allting. Eller vi får kolla i min källare sen. Okej då. Plopp och plopp. Och om jag slänger ner den där nu, då ska den ligga i dubbel. Ja, den funkade. Tipptopp. Men du, Martin, har du märkt en grej? Du tycker om automatiska grejer. Ja, jag tycker om automatiska grejer. Det är nästan det enda jag bygger automatiskt. Så där. Och då har vi det. Då ska se, där dog han. Det där. Visst, sex, vad heter det? 12 gånger 4 är 48. 12 gånger 4 är 48. Yep. Är det där? Ja. Ja. Det bara göra 48. Blocken buggar lite, men jag tror att de klarar det. Ja, ska du göra 48 dörrar? Mm. Duktigt, Emanuel, duktigt. Okej, nu ska ni få se på min sak som jag bygger. Det ska jag med. Jag behöver knappar. Knappar! Och sen ska jag hålla koll på tiden också. Jag kör på cobblestone. Okay. Så vill ni se så kör jag med ett annat texture pack. Det här, Fadeful. Och är det bra? Ja, det är... vad är det? Det är 24... 32 gånger 32, så det, allting ser mycket bättre ut. Och jag ska avsluta nu med... Nej! Kan du inte spela i typ en kvart till? Nej, jag får inte. Jag gjorde 22 dörrar av allt mitt trä. Du gjorde alltså två dörrar du ska ha 48. 22. Ja, 22 jag tänkte. Men nu är det så här att nu lämnar jag er. Ja, men vi ses då. Ja, det gör vi. Men vi får tacka för att du var med den lilla stunden du var med. Ja, tack själv. Ja, men varsågod. Sweden Noob Gaming tackar. Ja, hejdå! Han kvar. Men du, Martin, nej, ja. Nu snackar jag. Martin? Ja? Jag gjorde 22 dörrar av 48. Har du lite trä över? Typ nej. Jag har 14 träblock och det är det enda jag har kvar. Vad sa du, Martin? Jag har 14 träplankor kvar och det är det enda jag har. 14. Hur lyckades jag med det? Ingen aning.
lyckades du placera de där blocken? Jag gör så här. Jag vet inte. Om du kommer till min källa nu så ska du få se lite hur det funkar. Alldeles strax. Okej, jag kan göra så. Jag ska bara sätta lite dörrar. Perfekt! Nu är en slott, eller vad man ska kalla det, klar. Det här är så smart. Tack, Dualdy Gaming. Mm. Oj, den är norsk eller någonting som är admin. Ja, Det är ju inte supersnyggt, alltså, men... Hur nära kan jag bygga någon annan? Alltså, jag tycker det är så dåligt att de har... vad heter det? De har uppdaterat den så man kan köra i 1.8. Ja. Men inte kan crafta sakerna. För nu blir det så här, när man gör så många dörrar, då lägger de sig i samma först. Oh. Och sen efter en stund så delar de sig. Det är ju faktiskt jobbigt. Det, så är det för mig. Ja, oh, det... Det är inte roligt liksom. Nej. Ja. Oh. Varför faller sand? Kom ner i min källare så får du se vad jag håller på med. Ja, jag ska bara sätta de sista dörrarna. Förlåt om vi är lite tråkiga just nu. Ja, det är väldigt tråkigt det... vi håller på med. Ja, men alltså, det, ni ska veta att det är inte bara lätt att göra roliga videos till YouTube. Det trodde jag. Jag trodde bara att det var att prata på. Ja, men vad ska man liksom, man vet inte vad man ska prata om liksom. Nej, man tänker liksom, åh, det här blir jättebra sen. Nej, det blir nog inte bra. Nej. Okej, så där kan jag göra det. Mm. Nu kommer jag. Nu kommer du. Du har sprängts upp lite din så här entré med dina buskar. Det har liksom gått sönder lite. Jag vet. Nu kommer jag och tittar. Joho. Hur fungerar det här då? Det är knappar här som håller upp sanden. Ja. Och sen kan jag sätta kaktusar på sandblocken. Ja. Och de kan inte växa bredvid block, så när de växer upp och blir två block höga. Ja. Då kommer de gå av och falla ner. Och hamnar i vatten som rinner ner här. Som hamnar i det här vattnet, som åker ner i en hopper, som åker in i kistan. Smart. Mm. Så det är så att om de bryts av och ramlar ner som... Ja, översta blocket på dem kommer brytas av och sen kommer de växa upp och gå av och växa upp och gå av och växa upp och gå av. Smart. Ja. Du kan få komma och titta på järnfarmen nu. Har du lite trä över? Jag har 14, det är det enda jag har. Du stängde det. Jag vet. Du, det är på blocket att inte min... Nej, det har sprängt om det. Min buske. Oj, oj, oj. Du, den här blir bra. Du, vänta, jag tänker då att man kan bygga ett hus under själva banken, under järnfarmen. Ah. Så att det kommer sen åka då till. Ja, ah, bara rakt ner typ. Ja. Då blir det inte lika dyrt. Nej. 12. Sen då där. Det är 24. 26 dörrar till behöver jag. Det behöver du. Eller jag tror jag ska satsa på våra fina torg, vår fina julgran vi ska göra. Nej, gör inte det. Okej, okay. Jag fixar bara trä. Ska bara hämta en bra järnyxa. Jag kör nästan bara på stenverktyg. Nej, jag kör på järn lite. Men jag har nästan bara en stack, jag har nästan inget järn alls. Oj, jag har en hel... En chantad järnyxa är helt full. Skit, enderpearls. Ja. Du, min kompis har en server. På den servern köpte jag ett svärd av honom. Så var jättebra chantingar. Jag slog en enderman på två slag och så var han död. Ha. Emanuel! Nu är det jag som är fångad! Vadå? I din järnfarm.
Du får teleportera dig bort. Jag vet. Okej, okay, jag tror att jag kommer dö när jag enderpearlar mig, men jag testar ändå. Jag dog! Varför enderpearlar du dig? För att jag gillar att enderpearla mig. Plopp, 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 plopp. Är det där någon annan låt? Nej, jag bara kom på den nu. Okej, bra. För att, annars hade det liksom varit stop it. Här är den jättesnygga muren. Bara superhög och superful. Superhög och superful. Ja. Du sa nyss att det var jättesnygg. Nej. Skit. Skit Minecraft logik. Vad gör du nu? Jag är uppe på din järnfarm. Jag har hackat trä till min järnfarm. Smart va? Det är smart. Och vilket håll ligger hem? Dit då, tror jag. Enderpearl time. Jag har inget svärd. Oj, jag hamnade på vägen när jag enderpearlade mig. Smart. Ja. Nej, men jag måste få igång min lilla farm. Blup. Affär? Farm. Farm, jag tänkte väl. Ja. Du, om du saknar kaktusar så har jag. Jag har nog också några faktiskt. Men du kan få mig liksom att... Ja, just nu behöver jag 8, men det kommer bli mera. Ja, du kan få mig. Ja! Sträck dig lite på mig där bara. Det är bara, jag kan hämta om du vill. Eller, behöver den nu eller? Ta inte det på den där. Jag hackade 61, vad heter nej, det? Tryck. Ekträ. Och får 3 stacks och 52 ekträplankor. Mhm. Det kan man kalla bra. Kan jag ha det där på? Jag vill testa vad det där är. Jag har det på G. G. Och den där sätter jag på R. Det står vi down. Det funkar inte riktigt som jag ville, men någon bug tror jag. Vad hade jag satt jag den på? Okej, förlåt att du lät tyst. Jag satte den på G, oj. Men vi skrar om. Och den där sätter vi på R igen. Den. G. Funkar inte här tydligen. Men varför ska det? Det ska. Spectators. G. Det funkar inte. Fast det här funkar. Vad tänkte du göra? Du Martin. Hitta en sån här spectator grej. Så jag tror jag kan se så här andra spel. Ja. Nu ska jag gå och sätta. Fast vi måste avsluta nu tyvärr. Så vi får tacka för oss och säga hej då! Ja, hej då! Hej då!